Välkommen till volvosweden.se. I den här videon ska jag visa er den här jättefina diagnosskannern, felkodsavläsaren, som UDAG har skickat till kanalen för recension. Den heter X60 och riktar sig inte bara för gör det självare, utan även till dig som jobbar professionellt med bilar på en verkstad och möter kunder varje dag. Jag skulle vilja direkt hoppa till och koppla i den här OBD2-skannern och visa alla funktioner, hjälpmedel och möjligheter man får med den här X60. Men jag får lov att hejda mig ett litet tag, så startar vi istället med att packa upp verktyget från den här mycket tåliga och skyddande väskan den ligger i. Så kan vi ju samtidigt visa vad väskan innehåller och vilka tillbehör som följer med. Du får hela 15% rabatt när du köper den här från kanalen. Och du hittar ju länken och rabattkoden här nere i beskrivningen. Här har vi då UDAG X60. Wow, den väger lite grann. Det känns direkt som kvalitet. Maffig, stadig. Sen har den något gummimaterial runt sig. Om olyckan skulle vara framme, kan jag tänka. Här ovan hittar vi ju då on-off. Så vi startar väl igång den här. Och under tiden så kan vi kika lite grann vad vi har här också då. Just det. USB-port. Det här diagnosverktyget ska ju vara byggt för framtiden. Så du ska kunna bygga ut och införskaffa fler proffsiga tilläggsenheter. Som exempelvis oscilloskop, inspektionskamera, batteritestare och även en sån här TPMS som man mäter däcktryck med, vet ni. Den här diagnosverktyget ska du lätt kunna förvandla till en arbetsstation för bara bildiagnostik. Och sen har vi då en USB-C-port där du laddar skannern. X60 har ju ett inbyggt långlivat batteri på perfekt för verkstaden och din personal som behöver pålitlig ström hela dagen. X60 har en 8-tums skärm med hög upplösning på 1280 x 800, vilket ger en kristallklar bild och svepvänlig användning för alla dina diagnosavläsningar. På baksidan hittar vi ett justerbart stativ. Antingen kan du stödja enheten på en plan yta eller fästa den på en ratt. Vi hittar också en 8 megapixels kamera på baksidan om du skulle behöva skanna VIN-numret manuellt. Vad hittar vi mer för tillbehör i den här stryktåliga väskan? Smart tänkt förresten också med att separera tillbehören från själva enheten och skärmen. Då har man ju byggt då en låsbar platta här som vi kan bara fälla upp här. Så kanske man kan också spara någon repa på skärmen. Vi hittar en snabb startsguide. Det är ju också då på svenska, ser ni. Det här är ju ingen djupare instruktionsbok utan bara lite allmän information om själva enheten. Jag ser direkt OBD2-dongen här. Och vi hittar också en påse fullproppat med kablar och grejer.
vi får se vad vi har här. Ja, en förlängningskabel. Och då är det ju då till själva OBD2-dongen här, om man nu skulle behöva ha en förlängningskabel här. Ja, vad har vi sen då? Ja, just det. Vi har ju med den här kabeln också som du behöver ha för protokollet DOIP. Annars kallas Diagnostic Over Internet Protocol. Den här kabeln behöver du använda om du har lite nyare bil som ska diagnoseras. Exempelvis som Volvo XC90 från 2016 och framåt. Vi hittar också en nätverkskabel och en USB till nätverksport. Och de här 3 kablarna är ju oftast kompisar som du då använder till det här protokollet DOIP. X60 är förutom DOIP kompatibelt med flera protokoll som så verktyget är redo för både moderna och lite äldre bilmodeller och system. Ja, och sen hittar vi då laddkabeln till enheten. Och här kan du då koppla in den här laddkabeln. Det är också en överföringskabel ifrån, ja, om du ska ha grejer inne i datorn eller ja, sådär. Men du ansluter den här till vägguttag beroende på var du bor. UK, US eller som vi har här i Sverige. De här. Det sista vi har här då är en packningslista. Så vi ser vad väskan ska innehålla. Nu tycker jag att vi kopplar in den här i bilen. Och startar den här diagnosavläsaren. X60 har ju en kraftfull fyrkärnig processor på 2,0 GHz och 4 GB RAM. Det här gör den ju mycket snabb att starta och klarar av att arbeta med flera saker samtidigt, så kallad multitasking. Den har också ett utrymme på 64 GB. Så du har ju mycket plats att spara både mjukvara och diagnosloggar. Då kopplar vi in OBD2-dongen till bilen. Och den här diagnosavläsaren är ju helt trådlös. Så att vi behöver inte sitta inne i bilen för att diagnosera en bil, utan vi kan även göra det framför motorn och motorhuven. Vi ska prova läsa ut felkoder samt släcka felkoderna. Och då kör vi ju en diagnos på den här Volvon. Och ni ser ju då att den läser ut VIN-numret helt automatiskt här. Så det behöver man ju inte tänka på. Och då ser vi ju snart här att han hittar ju då en Volvo 2006 ifrån, ja, det är en V70 där, ser ni. Och så ska vi se. Jag kommer att starta skärminspelningen här alldeles snart här så att vi ser, för jag kanske har lite spegling i skärmen här. Så vi startar skärminspelningen där. Och då kör vi då en automatisk sökning här. Och den här X60 ska ju bli riktigt spännande att prova deras funktion som de är stolta över, Artificial Intelligence, alltså AI-funktionen. Där du kan få steg för steg instruktioner hur du löser och reparerar dina felkoder som du får upp. Så vi ska prova här och köra en hälsorapport här. Vi kör den. Ska vi se vad vi hittar på. Då ser vi ju att han börjar ju söka här på 10%, 15%. Då ser vi alla modulerna här och direkt kan vi se här vilka fel vi har här. Nu är det ju många av de här felen bara för att jag saknar de funktionerna där. Att de är inte med i bilens modell så att säga. Men vi ska köra färdigt den här, ska vi se vad vi hittar för felkod vi kan använda oss av som exempel.
Och sen ska vi också prova den här mycket hjälpsamma funktionen som heter Live Data, där vi kan se diagram och siffror på hur alla bilens moduler och delar arbetar i realtid. Det är också en sån här funktion man vill ha med en modern skanner idag. Vi ska se, vad hittar vi för någonting då? Vi tar vad som helst här. Vi tar den här audiomodulen här. Läser vi och titta här, kan vi också få det här på svenska direkt. Ser ni? Jättebra. Läs felkod. Kör vi. Och då har vi 2 stycken här. Och genast kan vi få deras AI-funktion här och få steg för steg instruktioner på en gång hur vi ska lösa den här felkoden. Det här är ju bara ett exempel. Vi hugger det första här som blir. Och då ser ni att vi får ju hur mycket förklaringar som helst här. Och vad felet beror på. Och vilka symptom vi har. Och vilka komponenter man kan testa, ser ni. Och reparationsguide här. Jättefina funktioner på den här AI, Artificial Intelligence-funktionen. Så då har vi ju visat lite den. Det är ju riktigt fint. Vi ska inte uppdatera nu, tack. Gör vi inte. Och som sagt så har vi ju då svenska här också. Och tar vi bort den här felkoden genom att rensa felkod. Så. Okej. Då är felkoden helt borta här. Vi går in och tittar. Då är det bara en kvar här som vi har kvar i systemet. Så det är också bra funktioner på det. Och då ska vi också kunna köra den här live-datan. Och då tycker jag att vi ska starta bilen lite grann. Och sen ska vi gå in och kolla på ECM:en för att se vad vi får för direktdata på bilens ECM. Och det kan ju vara allt ifrån misständningar till hur lambdasonderna genererar och allting kan vi kika där på live-datan. Så vi tar och förflyttar oss lite grann, så ska vi gå in i kupén där kanske och starta den här live-data-funktionen. Jag tänkte vi skulle prova den här funktionen också som heter live-data. Den är ju väldigt hjälpsam och en sån funktion vill man alltid ha på en sån här modern diagnosläsare också då. Så att vi ska hitta på live-data på den här och se lite grann vad våran ECM visar för värden i realtid. Alltså hur bilens moduler och delar jobbar. Så vi ska köra en sån här ska vi se. Nu startar jag bildskärmen här igen här så att vi kan se här. Kom igen. Där har vi den. Så. Och då kör vi då vi kan ta en systemskanning nu. Kan vi ta den för en gångs skull här. Så jag kanske får hoppa lite grann. Så behöver vi kanske inte se när han går igenom alltihop här, alla modulerna. Och då har vi då svenska på allting här också. Vi går in på ECM:en här. Så. Och då är den precis över den här skärminspelaren. Men om vi tar svenska här. Då kan vi gå in på dataströmmen här. För att se lite grann vad vi har för någonting här vi kan läsa av. Och här ser ni listan i ECM:en. Där vi kan läsa av live-data. Jag tänkte vi skulle bara ta någon här. Vi kan ta. Vi ska se. Vi kan ta någonting här bara. Vad ska vi ta för någonting? Nu bläddrar lite grann så att ni ser lite grann här vad vi har. Vi kan ta engine speed. Vi kan ta clutch. Koppling. Vi ska se om vi har någon. Vi tar ju då. Här har ni också misständningar. Det är ju också jättebra att kunna ha en sån. Då man får någon felkod. Till exempel P0300. Då har man ju misständningar. Och då är det jättebra att kunna köra en sån här. Och kolla vilken utav cylindrarna misständer.
Och vi har ju då 5 cylindrar i våran bil här. Så jag kan ju visa då, nu vet jag, nu har inte jag några misständningar, men jag kan då visa alla de här 5 cylindrarna här och se vilken som får utslag. Då vet jag exakt vilken cylinder, vilket tändstift, tändspole jag ska koncentrera mig på. Men vi tar lambdasonden där, syresensorn. Vi kan ta den också där. Så kör vi då en bekräfta där. Här ser ni då hur den visar alla delarna här. Hur de jobbar. Kan ni se? Jag ska sätta på svenska också så att vi får det. Där, nu har vi det. Motorvarvtal där ser ni. 700. Gasar lite grann där. Ja, den reagerar ju på en gång. Och kopplingspedalen då ska vi se. Jajamän, kolla. Då får vi ju direkt lite siffror där. Och lambdasonderna. Ja, se hur det funkar bra som helst här. Det som också är så väldigt bra, du kan se diagram här. Vi kör den här på lambdasonden på den främre. Ska vi se, vi gasar lite grann. Ser ni? Då får vi ju diagram på att lambdasonden funkar där. Och vi kan då fejka också om det är någon hål på någon slang där framme så att vi tappar lite syre. Så då kan vi använda bromsen. Så trycka på bromsen flera gånger här. Ser ni? Det händer lite grann där. Och det här är jättebra funktion. Och vi kan också, alla de här 4 sakerna jag har valt här kan vi då också få på en graf allihopa här. Alla 4. Ser ni det? Jag ska gasa lite grann så ni ser lite skillnad. Så vi får lite diagram där. Och här kan vi ha hela listan. Hela skärmen kan vi ha fullt med diagram här. Och har vi väldigt mycket att kika på så kan vi även kombinera det här så att vi får en hel skärm med alla delarna som vi har valt här, ser ni. Och det är då riktigt smidigt här faktiskt. Så det är ju då live-data det här. Jättefint uppställt. Jag gillar det när det är så här jättefint uppställt. Och vi kan gå tillbaka lite grann här. För då kan vi också, när vi har läst ut den av kundens bilar här, så kan vi också spela in det här som visas här. Vi kan också skicka en rapport på det här proffsigt till kunden. Genom då, ja, man kan skriva ut det här. Man kan också skicka det via mail. Så att vi hoppar över det för tillfället här i alla fall. Ser ni här? Här har vi då rapporten. Hela allt det här. Och man kan få den i pdf till exempel. Så nu sparar vi den i pdf här, ser ni. Och vi kan då också skicka den. Antingen via e-post eller blåtand. Proffsigt. Riktigt proffsigt tycker jag. Så där har vi den funktionen med live-data. Så då tycker jag att vi ska hoppa på den här funktionen med aktiva tester. Den heter ju då, vi ska se här i backar. Nu stänger jag av bildskärmen här. Så kör vi en till test på aktiva tester. Så vi tar och pausar bildskärmen där. Ja, då ska vi prova den här aktiva tester, den funktionen. Och tittar vi då på här så säger de att den heter Actuation Tests. Vi kan ju då välja också här på svenska och då blir det ju aktiveringstester där. Jag startar bildskärmen igen här nere i hörnet så har vi den där. Så kör vi lite aktiv test här. Och här är vi då inne på ECM här. Och vi kanske inte kan direkt testa någonting här inne utan vi får då röra oss ute till vid motorn där ute för att prova lite grejer här. För att ni ser ju här, vi kan ju prova, vi tar lite svenska här igen. Ska vi se, vi växlar lite grann här. Så, då kan vi prova bränslespridare 1, 2, 3, 4, 5. Vi kan prova kylfläkten, vi kan prova gasspjället om det fungerar. Så att det här kan du ju testa på alla moduler i bilen. Så att vi kan ju bara gå tillbaka här, ska vi prova
Vi gör så här, ja. Vi tar en annan. Vi tar ju DIM. Alltså själva instrumentpanelen här kan vi gå in på. Väljer vi actuation test. Så, då ska vi se. Ska jag flytta lite grann här. Ni har ju fortfarande skärmen som spelar in här. Men jag kan alltså starta saker genom den här diagnosläsaren här. Till exempel om vi då ska starta SRS-lampan till exempel. Vi tar den som exempel här. Då ska vi kunna få den här krockkudden i instrumentpanelen där, ser ni. Jajamän. Och vi stänger då av den samtidigt där. Tar bort den. Så att det här är ju då aktiva tester här. Vi tar en till. Vi kan ta bromslampa kan vi köra här. Tar okej. Och sen kör vi en start där också. Ser ni? Då kommer ju bromslampan upp där. Och det här menar jag då med aktiva tester. Att vi då kan prova olika funktioner. Och det är jättebra hjälpmedel för att liksom ta reda på vart felet ligger någonstans. Jag tycker vi hoppar ut i motorn här. Ska vi prova lite fler tester när vi ändå är igång här. Så att vi stänger väl av lite bränslespridare och kör lite kylfläktar och lite sånt så att vi kan se funktionen. Ja, vi hoppar ut. Så ska vi prova lite olika funktioner här. Och då kan vi ju prova då bränslespridare nummer 1 här. Och då kör vi start. Hör ni att det klickar där? Ja, bra. För stänger av den. Så. Vi kan också prova. Se hur backar här. Vi kan ta avluftningsventil. Kan vi köra den tro? Ja, hör ni klickandet? Ett svagt klickande. Stopp. Vi kan också köra, jag tycker det här är roligt. Vi kör gasspjället här, 50%. Så ska vi se. Hör ni? Den håller på och testar. Vi får stänga av den. Lyssna när den stängs av här. Kolla. Perfekt. Och de här testerna kan man göra på bilens alla moduler. Så att inte bara ECM utan du kan prova det på lampor, på tutor, på A-rubbet, på allt. Och det är ju riktigt många funktioner. Så att det här är ju riktigt bra med en diagnosavläsare. Ja, vi ska också se på de här avancerade service- och specialfunktioner som X60 har. Och den kan ju då omlära och omkoda ECU också, så att det är nästa steg. Jag ska också visa lite grann vad X60 har för avancerade service- och specialfunktioner. Den kan ju då lära om och omkoda ECU. Så att då går vi in här på, vi startar bildskärmen här nere. Så går vi in då också på underhåll här. Och här ser ni då alla specialfunktioner. Nu har jag som gammal bil så att nu har inte jag så här jättemycket jag kan köra här. Men till exempel då återställning av krockkudde, SRS, återställning av bromsbelägg, återställning av styrenhet, bränslespridare, EGR, DPF, det är ju den här som man har till dieselbilar. Så här finns det ju fullt med olika specialfunktioner här. Och desto nyare bil du har, desto mer av de här sakerna kommer du kunna göra. Medan vi har ju då kanske bara användning av den här oljeåterställningen, släcka servicelampor. Så det här har vi också lite bra i den här diagnosavläsaren för bilar i framtiden så att säga. Ni får 15% rabatt om ni handlar den här ifrån kanalen. Det följer med 2 års gratis uppdateringar och produktlänk
och kod hittar ni här nere i beskrivningen. Ja, hoppas ni gillar filmen. Tryck gärna en tumme upp. Glöm inte prenumerera. Så ses vi i nästa video. Tack för mig. Hej på er!